Tjenare! Och idag kör jag och Terios lite Super Smash Mobs på Mineplex. Okej. Det var allt. Ja. Nej, men vi kör Iron Golem. Båda vi två. Hej! Nej, jag missade. Jag siktade inte. Alla är... Nästan alla. Nej, vad gör jag? Wow. Så... Iron Golems, de kan slå med Axes, de är A-stora som ni ser. De kan använda så här med sin spada kan de köra en som heter typ Seismic Slam, någonting. Wow! Och så har de en Iron Hook också. En sån där. Ah, så de kan kasta iväg och sen så kan de hämta sina... Oj! Ska de hämta sina fiender? Du flyger ju genom hela mappen. Åh! Oh! Så, rätt åt dig. Nej, ja, dubbelhopp funkar det ju lagom. Men det här är lite som, för ni som kollar på min kanal. Det här är lite som Super Smash Bros, tror jag heter. Men no shit. Ja, det här är typ en... Det är därifrån du fått namnet. Ja, jag vet. Men, vänta, men det heter... Vad heter det? Super Craft Bros heter det. Jaha. Det var ju en gammal version av det här, typ. Wow, jag dog. Men Super Smash Bros är originalversionen. Från typ Super Mario, va? Ja. Oh. Eller ja, han är med. Jag har inte kört det faktiskt, men... Du har ett liv. Ja, jag vet. Jag kommer typ... Hur kan han dra så mycket HP? Men det är som där Allan typ sitter han, ja, men han typ sitter och gömmer sig någonstans. Ja, han står och sniker bakom ett träd här och skjuter. What? Döda honom. Det är så fett kul att Skeleton sniker. Yes, en åkte ut. Och förresten, jag glömde säga att alla har ju typ 4 respawns, eller 4 HP. Och dör man så tappar man då ett poäng. Om man kan kalla det poäng. Nej! Shit. Är du ute? Ja, jag har respekt inte. Oh, wow, okay, han dödade mig. Okej. Okay. Wow. Jag kan 4. Jag är stolt. Yeah, och nu är det någon annan map. Den heter Mushroom Islands. Yes. Och vi kör Iron Golem igen. Som vanligt. Ja, precis. Det ser ut som någon... Oh, shit! Det är en gratis klass. Jag funderar på att köpa någon. Det är en gratis spindel där. Va? Slam! Vilken skada. Nej! Alltså, den här spindeln är skitbra. Nej, jag hatar spindlar. Alltså, i verkligheten är de okej. Men... Där tog jag det. Nej, spindeln. Eller alltså inte direkt som att jag gillar spindlar, men jag är inte rädd för dem. Nej, jag hatar ormar. Jag är sant. Typ rädd för ormar, det är sant. Men... Shit! Vart är du? Ja, hej då! Ah. Du ska ut ur banan. Du tror inte att du lever nu. Det är bra att ormar finns inte i Minecraft. Fast jag kan inte tänka mig hur de skulle göra ormar i Minecraft. Det skulle vara jävligt fult. Ja, men tänk hur de ska få dem att slingra sig. Så svårt ifall man är feb. Men sluta! Drog ut dig? Ja, fast jag överlevde ändå. Och nu fäller jag. Eller? Wow. Nej. Nej, jag öppnade inventory. Jag hade vunnit annars. Har du inventory på E? Ja. Det har inte jag. Jag är på I. Ja, det är så. Bara för att jag är gammal Minecraft-spelare. Sen alfa, ja. Alltså. Den där spinnen dog. Nej, men det är sant. Wow. Oh shit! Nej, vad dåligt igen. Alltså den där Allan får median. Medina. Okej. Jag ramlade. Det var snyggt. Nej. Va? Vad sa du? Det där var snyggt. Ja, det var. Han så gömmer sig bakom. Alltså han har inte rört sig någonting. Han står still och där skjuter. Men vad dåligt. Okej. Okay. Så nu tillbaka och vi kör en map som heter Desert. Och Babs också valde en skeleton den här gången. Där måste jag twerkar på en pyramid. What the heck? Okej. Nu ska jag försöka skjuta här. Det är det du gör på fritiden. Nej, jag har Iron Hook istället för Seismic Slam. Okej, nu kommer jag här. Bort! Jag ska inte campa och så står det de första 10 sekunderna uppe på din pyramid. Okej, så där gör man Bone Explosion. Okej. Där försvann jag. Yeah! Just det, jag tänkte inte på att man har liv också. Jag kanske borde typ tänka lite mer på att leva. Exakt. Wow! Shit!
Åh, men seriöst! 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 Jag är ganska seriös. Vi måste köra en round till, för det här går inte bra alltså. Nej. Nej! Åh, oh, det där var jag kan inte den här klassen, men vi försöker. Hej då, Mopetox. Oh, shit. Alltså, jag har ett liv kvar. Ja, man. Jag kör inte Babetox-style. Va? Nej! Okej, den här klassen är inte bra i... Den har inte mycket HP. Kör inte Skeleton om jag inte kan. Jag lever okay. Längre än dig för engelsk skull. Jag är stolt. Yeah. Han bara ramlar ut den andra. Wow. Okej, okay, jag tänker köra Iron Golem igen och vinna. Oh! Nej! Oh, shit. Du får inte slänga ut mig. Det är inte... Nej. Kasta hook på honom sen. Hook. Nej, ja, det kommer... Han slammade mig. Det kommer Jack F. Kelly. Och där får jag fick klicka här. Svenska. Wow. Ja, yeah, nu kör Iron Golem igen. Therese kör Iron Golem som alltid. Vilken surprise! Hej, Babetox. Oh. Du slammade mig när jag var i luften. Wow. Wow, shit. Babetox. Aj. Alltså, jag dör i allting. Jag kanske borde... Var lite mer försiktig. Kanske borde bli bättre. Ja. Tack. Men seriöst. Jag måste se dig ramla ner. Så här typ av ingenting. Okej, okay, jag sög på det här. Alltså, jag brukar vara bättre. Det säger jag. Åh. Oh, du fick ut allihopa. Yes. Jag hatar dig. Alltså. Nej. Så där gör man inte. Usch. Fy skäms. Iron Golem. Oh ja. Yeah. Miss. Ner med dig, Phoenix. Wow. Vem talks? Vill du ha en kram? Shit. En seismic kram. Boom! Hej du, Babetox. Hej, Babetox. Oh, nej, nej. Babetox. Nej. Oh, shit. Yes, du vet. Oh shit, han har 3 HP. Oh shit, han är bra alltså. Nej. Han flög. Oh. Måste du... Oh. Nej, Babetox. Yes. Oh. Du får ramla ner av ingenting. Shit. Ja, men han har 2 liv kvar, Babetox. Har du tänkt på det? Det är en liten detalj. Kom igen. Åh, kom igen! Yes! Okej. Okay. Jag ska springa ifrån honom när han kommer hit. Yes! Jag känner sig kunna jobba. Nej! Nej, jag måste inte... Jag kommer att ha valt. Båda var med på leaderboarden. Yeah! Oh. Så ja. Tack så mycket för att du kollade på den här videon. Ifall ni inte redan har gjort det, så prenumerera på hans kanal, det finns i beskrivningen. Och prenumerera på Terios kanal också. Yeah. Så ja, får ni ha det så bra. Och hej då. Hej då. Gör sig intro, eller? Okej, okay. Ja, gör det. Tjena och ta bort det där. Bra jobbat. Tjena och välkomna till en... Nej. Shit, 10 sekunder. Välj klass. Men prata. Iron Golem. Nej. Okay. Nej. Prata. Okej, okay, nu.